På vår hemsida så hittar du en guide om hur man sätter ihop ett enkelt apparatskåp för att till exempel husera en router och ett nätaggregat. Men ibland så är det bättre att se på en film och se hur det går till i verkligheten. Så jag tänkte dela med mig av hur du bygger ett enkelt apparatskåp för att rymma till exempel en router, ett nätaggregat eller liknande. Häng med! Här på bordet har jag lagt upp det som vi behöver. Jag har dels här apparatskåpet, dinskena, jag har kabelförskruvningar, jag har monteringsdetaljer till apparatskåpet och jag har skruvar till dinskenan och de följer med från början. Verktygsmässigt behöver du en passande hålsåg, behöver en mattkniv eller vasskniv och en skruvdragare, borrmaskin och är du lat så kan du ha en elektrisk skruvmejsel, annars kan du helt enkelt skruva för hand. Så, om man tittar in i det här apparatskåpet så är tanken då att vi ska montera så att det får plats en router och det här nätaggregatet i den här kapslingen. I botten på kapslingen så hittar vi den här montageplåten och för att kunna få fast den här DIN-skenan på montageplåten så måste vi borra två stycken hål. Och om man tar till exempel routern och måttar så jag vill kunna sätta den här ganska högt upp så jag har utrymme för nätverksportar och ström och annat neråt. Och för att kunna borra hål i den här så rekommenderar jag att du har någon form av träskydd eller liknande på bordet så att du inte får något märke där. Så jag börjar med att jag märker upp de här två hålen som ska borras i plåten. Och sen vet alla som har prövat att borra in plåt att sätter man bara en borrmaskin direkt här på så kommer den bara åka runt så här. Någon form av don eller liknande är jättebra om du har. Jag hade inte det så då tar jag en vanlig skruv och märker så i plåten. Så jag kör med en 3 mm borr här just nu. Så där. Två stycken hål är klara i plåten. Så att då kan vi montera dit dinskenan. Så vi sätter med två stycken skruvar. Då är då dinskenan på plats. Och nästa steg är att vi ska ta hål i botten på kapslingen för den här kabelgenomföringen. Jag brukar gilla att sätta hålet ungefär i den här nivån. Då har man ofta lite utrymme att kunna svänga ner antennkablar och sånt invändigt om man behöver göra mjuka böjar. Så att vi bestämmer oss för att där ska vi sätta ett hål. Rensa ur det här hålet med en kniv. Sådär. Och sen så monterar vi i kabelgenomföringen i botten med handkraft. Nästa steg det är att vi ska sätta i den här flerhålspackningen här. Och flerhålspackningen den har då fyra stycken hål där man kan stoppa igenom kablar. Och det vi gör det är att vi tar en kniv och sen så skär man upp ena kanten här. Då finns det då möjlighet att stoppa igenom en lite större kabel. Om man vill till exempel dra igenom en antennkabel. Så om det här är antennkabeln som ska gå till routern så sätter vi helt enkelt på den stora muttern på kabeln. Och sen så trycker vi igenom kabeln genom den här slitsen. Hål som blir över de pluggar vi med den här typen utav blindplugg kallas den. Innan i kabelförskruvningen. Och trycker försiktigt in den på plats. Sen drar vi åt den lite löst. Så, då har vi utrymme för en antennkabel och sen för en ytterligare antennkabel, nätverkskabel och lite annat. Sen har vi montageplattan. Den sätter vi i botten på skåpet och sen så tar vi då de här fyra skruvarna. Så. Och sen har vi routern och vi sätter fast den ena antennkabeln här. Så, sätter fast routern där och till exempel ett nätaggregat. Så där, då får du plats med till exempel en router och ett nätaggregat. Och nu är det upp till dig att koppla in till exempel nätverkskablar, spänningsmatningskablar och annat i lådan.
Och när du väl är färdig, då är det bara att stänga igen lådan och så har du en IP65-klassad låda. Och då är frågan här med antenner. Ja, antingen kan du dra ut antennerna om du kör en trådlöst system eller så kan du montera till exempel en puckantenn eller liknande här uppe. Men det går också bra att köra med de vanliga antennerna inne för de här lådorna är i plast så de släpper igenom till exempel 4G-signalen. Och den här lådan, vi levererar den, kan du sedan skruva upp på väggen. Det följer med plastvinklar och annat. Där vet du hur vi monterar en IP65-klassad låda. Och det här klarar du själv på 15-20 minuter. Alla grejer du behöver finns på vår hemsida www.induo.com. Lycka till!